Och mycket politik naturligtvis den här morgonen. Vi ska fokusera lite närmare nu på ett av de politikområden som har varit till stort fokus sedan Tidöavtalet presenterades i fredags. Det handlar om migrationen. Vi är överens om invandringspolitiken, att det måste ske ett paradigmskifte från ansvarslöshet och kravlöshet till ordning och reda, rimlighet och sunt förnuft. Det högernationalistiska styret är överens om att införa det de kallar bristande vandel som grund för utvisning. Vi ska alltså nu få en slags moralpolis i Sverige. Anders Lindberg har kommit in i studion. God morgon. God morgon. Politisk chefredaktör på Aftonbladet. Och Ivar Arpi, god morgon. God morgon. Som driver den egna plattformen Rak Höger. Anders, vi börjar med dig. I Tidöavtalet så skriver partierna att det ska bli ett paradigmskifte i synen på asylmottagande. Hur ser du på den kommande regeringens migrationspolitik? Nej, men jag tycker inte att det går ihop överhuvudtaget. Man har från det här gänget sagt under ganska lång tid att man ska hjälpa i närområdet istället för att ta emot flyktingar här. Nu drar man ner på biståndet rejält. Man har sagt att man ska hjälpa så kallade riktiga flyktingar. De mest riktiga flyktingar som finns är kvotflyktingar. Och vad gör man? Jo, man drar rejält ner på kvotflyktingar. Så jag tycker liksom intrycket är att man tar alla chanser att minska invandringen, man struntar i mänskliga rättigheter och man bara kör ganska blint, skulle jag säga. Ivar Arpi, håller du med om den analysen? Nej, utan det handlar om är att vi har haft en extrem immigrationspolitik under så många år. Att många av de här åtgärderna hade inte behövt vara så här strikta om vi inte hade haft regeringen sedan 90-talet som hade liberaliserat och gjort migrationspolitiken mer generös. Det här är ju en återställare, eller vad man vill kalla det, som är helt nödvändig för att vi ska klara integrationen i Sverige. För att vi ska klara upp situationen. Vi ska fokusera nu på två av de begrepp som har dykt upp och diskuterats. Det ena handlar om bristande vandel och att Tidöpartierna vill att det ska vara skäl till utvisning. Det handlar bland annat om association med kriminella eller extremistiska organisationer eller sånt som prostitution och missbruk. Vi hörde Nooshi Dadgostar här, hon är en av kritikerna. Hur ser du på det här begreppet och att bristande vandel ska kunna vara skäl till utvisning? Vi har ett systemfel i Sverige, det kan vi börja med att säga. Och det är att människor befinner sig i landet som inte har rätt att vara här. Människor begår brott i Sverige utan att utvisas. Människor beter sig väldigt illa i Sverige utan att utvisas. Och till och med när man begår grova våldtäkter, misshandel, så utvisas man inte alltid. Förhoppningsvis kommer det bli ändring på det. Vandel handlar ju, som jag förstår det, det ska ju utredas. Det kan handla om att du till exempel leder en kriminell klan eller högt uppsatt i ett kriminellt gäng. Att du hotar, att man vet de här sakerna om den här personen. Men det är svårt att föra det i bevisning att de till exempel är skyldiga till grova brott. Jag tycker att det återstår att se hur exakt det ska implementeras. Men att det finns människor i Sverige som inte har det här att göra, som borde utvisas men som inte har utvisats, det är alldeles tydligt. Och det här kanske är ett sätt att komma åt det. Anders Lindberg. Nej, men det här är ju ett paket. Det handlar ju om bristande vandel, det handlar ju om en återvandringspolitik där man på olika sätt ska trycka människor ur landet. Och det handlar ju om en auktoritär vändning i synen på svenskar med utländsk bakgrund. Och det här är ganska alarmerande. Om vi tar till exempel prostituerade här, personer som har prostituerat sig av olika skäl, är ju brottsoffer. De är inga brottslingar, de ska man utvisa. Personer som har missbruk till exempel, har ju en sjukdom, de ska man utvisa och så vidare. Så att det här är en gummiparagraf som jag skulle säga är jättefarlig. Dessutom så strider den fullständigt mot någon form av rättssäkerhetsgrundprincip. För människor kommer inte att veta i förväg vad det är de kommer att utvisas för. Eftersom det är en sån gummiparagraf i det man skriver. Sen ska det utredas. Jag hoppas de utreds av någon som är jurist och som faktiskt har lite rättssäkerhetsperspektiv på detta. Och då tror jag inte på rättssäkerhetsprincipen där är ju viktig. Hur ser du på den, Ivar Arpi? Jo, men det är jätteviktigt. Men det finns olika principer. Vi har rättssäkerhetsprincipen som har att göra med individens rättigheter. Att man har rätt oskuldspresumtion och liknande. Sen har vi också rättstrygghet för samhället. I Sverige har den balansen befinner sig helt i obalans. Vi behöver vrida tillbaka det så att man kan skydda samhället. Det gör man inte idag. 20% av de som är involverade i gängskjutningar eller begår mord i gängmiljö klaras upp. Det är extremt låga siffror. Det här med vandra, jag håller med om att det kan vara en gummiparagraf. Men vi har också fall till exempel där liknande paragrafer har använts. Till exempel när man utvisade
radikala imamer från Sverige för ett tag sedan för att de utgjorde en samhällsfara. Det är väl ganska självklart att om du leder en kriminell klan, alla vet det, men för att du lyckas liksom få lägre människor längre ner i hierarkin att begå brotten, att du ändå kanske bör utvisas. Jag måste säga det, att en urgammal rättsprincip som finns i västerlandet är att inget straff utan stöd i lag. Här används utvisning som ett straff för saker och ting som faktiskt är en ren gummiparagraf. Och det är jättefarligt. Det är ingen mänsklig rättighet att det finns i Sverige. Det handlar inte om några mord. Mord är inte tillåtet idag heller. Nej. Det handlar om en massa annat. Hörrni, vi kommer få själv garanterat att återkomma till just den frågan om vandel. Men Anders Lindberg, du tog upp frågan om återvandring. Den har också diskuterats flitigt. Partierna i Kristerssons underlag vill ju då enligt tidavtalet få fler att återvandra. Du tror att det här kommer vara prioriterat att ta Sverigedemokraterna. Hur då? Därför att de har sagt det. Och jag tycker att om det är någonting vi har lärt oss av det här avtalet är att saker Sverigedemokraterna säger, det är också vad Sverigedemokraterna gör. De har sagt att detta är en av deras viktigaste frågor. Jimmy Åkesson har till och med sagt att man ska ha uppsökande verksamhet för att hitta vilka personer som ska återvandra. Och nämnt personer som då inte anpassat sig. Och problemet är att det här är ju Sverigedemokraterna som bestämmer vilka personer som inte har anpassat sig, vilka krav det är. Och det gör att det här paketet av repression som man nu tar, det riktar sig ju mot personer med utländsk bakgrund i Sverige, svenskar med utländsk bakgrund. Och jag tror det skapar en väldigt, väldigt osäkerhet hos många människor. Men det står ju också att det handlar om i första hand de som vill återvandra. Det här är en lek med ord skulle jag säga. Därför att om man säger de som vill återvandra så hade de ju återvandrat redan idag. Så det är ganska uppenbart att det inte handlar om de som vill återvandra. Utan här handlar det om att bygga upp en struktur av incitament med minskade bidrag, med olika former av ganska hårdhänta, skulle jag tro, också påtryckningar på de här personerna. Plus någon form av morot i form av pengar för att de ska lämna landet, vilket är syftet. Vi släpper in Ivar Arpi, du skakar på huvudet. Ja, men det är ju Anders Lindbergs fria fantasier här och hans mardrömsscenario. Men jag ger inte så mycket för det. Jag vill gärna se det i konkret politik innan vi kan diskutera exakt vad det blir. Redan idag har vi en återvändande politik. Socialdemokraterna har haft det i alla år. Man får bidrag för att återvända. Jag intervjuade senast för ett litet tag sedan en kvinna som vill återvända till Eritrea. Men på grund av att det finns en bestämd pott så är det så att om du inte hinner söka så får du vänta till nästa år. För att budgeten räcker inte till då. Den typen av saker kan man absolut arbeta med för att få människor som vill återvända, som inte trivs i Sverige, att återvända till sitt hemland. Sen vill jag också vända mig mot att Anders Lindberg är inne på att prata om utländsk bakgrund. Det är inte det handlar om. Det handlar om utländska medborgare. Människor som inte är medborgare i Sverige. Det är de människorna som det framförallt handlar om. Hörrni, vi sätter en streck i debatten där. För jag vill också höra vad ni är nyfikna. Vad ni kommer att lyssna mest efter i regeringsförklaringen, Anders. Nej, men jag kommer att lyssna om det faktiskt är så att Ulf Kristersson lever upp till det han sa. Att han vill vara hela Sveriges statsminister. Kommer han att stilla den oro som den här kampanjen har skapat, som det här tidiga avtalet har skapat? Eller kommer han att skylla på oppositionen? Kommer vi ha en regering som i 4 år skyller ifrån sig oavsett vad som händer, eller kommer den att ta ansvar? Igår i Aktuellt tyckte jag att han tog ansvar. Det blir intressant att se om han håller den tonen idag. Mm. Och Ivar Arpi, vad kommer du lyssna efter nu på förmiddagen? Han kommer nog inte vara statsminister åt Aftonbladets ledarsida, tror jag inte. Det är så mycket hela Sverige kommer det inte vara. Jag kommer vara intressant att se om det avviker från tidavtalet eftersom det var bara vissa politikområden. Kommer det vara fler politikområden i regeringsförklaringen? Mm. Det kommer jag hålla utkik efter. Ministrarna är ju naturligtvis dagens heta ämne också. Ivar Arpi, har du någon önskeminister på din lista? Det är en väldigt bra fråga. Jag har nog ingen egentlig önskeminister. Så. Det är möjligt att det är första gången jag ser dig svarslös. Plötsligt händer det. Vi stod precis och pratade in om att man bara kommer få fel ändå. Så att man måste försöka undvika spekulationer. Elisabeth Marmorstein har plågats av detta, ska jag säga. Har du någon önskeminister? Jag har faktiskt en önskeminister och jag vet att det här kommer låta helt sjukt. Men jag önskar att Carl Bildt blir utrikesminister. Därför att han har varit ganska tydlig mot Ryssland under väldigt många år. Och jag tror att det behövs någon som har ganska stor erfarenhet med tanke på att jag tror inte Putin tänker sluta med att spränga gasledningar. Jag tror Putin tänker fortsätta med diverse råd i Europa. Och då tror jag att Carl Bildt vore en intressant person. Den som lever får se. Stort tack båda två för att ni kom till morgonstudion idag. Vi går till